Det viktiga för svensk vidkommande är att vi inom ramen för EU arbetar mer med de metoder och möjligheter som vi har att bispringa Ukraina med mer militärt stöd och mer finansiella möjligheter. Jag ser inte en eventuell diskussion om Nordkorea som någonting som man kan eller bör lägga åt sidan i förhållande till EU-samarbetet, utan tvärtom så är det just där som vi behöver belysa de omständigheter som kanske blir mer och mer tydliga när ett land som Nordkorea träder in på arenan. Vore det av en eskalering ifall Nordkorea öppet kommer börja stötta Ryssland? Det är ju snarare ett tecken på att Ryssland är på fallrepet och att Ryssland nu desperat vänder sig till länder som är paria i världssamfundet för att få stöd. Det vittnar ju snarare om att krigföringen i Ukraina inte gör som Ryssland har tänkt sig, och det vittnar snarare om att vi behöver göra ännu mer för att stödja Ukraina till dess att segern på slagfältet är vunnen. Och det kommer också Sverige att göra. Vad skulle hända ifall Nordkorea backar och Ryssland? Jag tycker att man behöver spekulera kring detta. Det viktiga i det här sammanhanget är ju att vi i EU-kretsen samarbetar med till exempel USA kring det militära stödet. Vi har redan utökat detta på EU-sida och vi kan göra mer. Men vi behöver sätta in det i sammanhanget att det är Ukrainas sak som är det centrala i det här sammanhanget. Och det vi kan göra för att hjälpa Ukraina är mycket viktigare än allt som Nordkorea kan göra eventuellt för att hjälpa Ryssland.